Hejsan svejsan, tänker jag en halv video för jag var ju vid ÖoB innan mamma gick och fixade sina naglar. Så, jag tänkte att jag köpte bara två saker. Men jag tänkte ju köpa nya såna här, för mina är slut. Eller finns en kvar, men så jag tänkte köpa nya såna. Men jag hittade de här istället och de är ju lika billiga och det är medel. Det är såna här babyvåts tvättservetter, extra mjuk och oparfumerade från Genry. Men här bak står det så här. Jag läser inte hela, men jag läser bara lite. Produkten är speciellt framtagen till babyns känsliga hud, men passar även till rengöring för vuxna. Så de är likadana så. De kommer jag använda, det är aloe vera. 10 kronor. Sen så köpte jag också den här make-up-spegel. 19. Alltså, jag tror inte det fanns här, men ja. Den är från då Beauty Care. Det är då en make-up-spegel och jag älskar denna. Jag är jättenöjd med köpet. Jag tror man ska ställa den så, men... Jag tycker jättemycket om den. Ut som in som vanligt. 19, det var typ den där snabba halen, så hörs vi. Hejdå!